Hallå, hallå! Hallå, hallå! Välkommen till ny film. Nu är det dags igen. Nu är det dags igen. Och ny epok nästan kan man säga i vårt husbilsliv. Ja, nu börjar nästa äventyr. Ja. Nu är vi hemma igen från resan kan man säga. I vårt hemområde. Ja, Inte riktigt i vår hemkommun än, men en favorit i repris som vi besökte ganska mycket under pandemitiden. När man inte fick eller skulle åka så långt. det var det då ja. Vi står i Gudingehamn. Men vi kan visa den lite senare. Vi gör väl en liten visning som vanligt ja. Ja. Det gör vi. Innan vi gör det så har vi lite pyssel för oss. Ja. Vi stannade på vägen genom Sverige och gjorde ett par inköp. Vet inte hur många som har sett filmen där vi visar upp några av våra husbilsprylar innan vi börjar packa i våras. Nej, kanske inte. Nej. Där gnällde vi ju lite på... Jag ska ta fram en. Hitta inte det där rotiga skåpet. Då gnällde vi lite på de här burkarna som vi har. Som vi har mjöl och socker och havregryn och sånt i. De är ju, det är kanske svårt att se, men de är avsmalnande. De är koniska. Och när man lyfter dem så har det hänt mer än en gång att locket åker av när man lyfter från toppen. Svårt att stapla. Svårt att förvara. Ja, så vi kan tacka jättemycket för bra tips. Många av er har tipsat om de här lådorna som heter Gastromax. Som finns att köpa på lite olika affärer. Speciellt tack till Liv då som tipsade om att den fanns med 25% rabatt på ICA Maxi. Men... Ja, så vi passade på när vi var tillbaka i Sverige så hann vi med medan det fortfarande var rabatt och köpa på oss några sådana. Så nu ska vi göra om i skåpet har vi tänkt. Sen gjorde vi ännu ett stopp på Valbo köpcenter faktiskt. Det är ett väldigt trevligt köpcenter som vi besöker rätt ofta då det inte ligger så långt ifrån oss. Ja, vi stoppade där. Jag fick klippt mig. Och vi behövde en ny fönsterskrapa, fönstertvätt. Vi har gjort en film tidigare som vi visar hur vi hanterar imman på rutorna. Vi kan länka både prylfilmen och imfilmen i videobeskrivningen. Och när det blir lite mycket imma så är den här perfekt. Ja, suverän. Suverän. Ja. Claes Olsson hade erbjudande på den. Ja, inte sponsrade. Absolut inte. Ja, så nu ska vi flytta över från de här dumma burkarna till våra nya burkar och se om vi kan få lite bättre ordning i skåpet i alla fall. Perfekt ju. Mycket bättre ordning på en gång. Mycket mindre öppna matförpackningar. Och de fyller ut skåpet och står stadigare tycker jag. Sen har vi en till här som vi har lite sån här påsar i för att inte ha dem ligga och drälla överallt. Då tänkte vi passa på att tipsa om den här tomatsoppan som vi har hamstrat lite i Norge. Jättegod som mellanmål och nu som det börjar bli höst och soppatid så är den jättegod. Vi gör inte så mycket halvfabrikat annars. Per är jätteduktig på att göra mat från grunden men den här var det värt att handla med sig. Den är bra. Ja. Ja, så här har vi det på ställplatsen här i Gudinge då. Fin utsikt över vattnet. Det fiskebodar. Hela den här gräsytan är ställplats. Vi har plats till 12 bilar. Det finns soptunnor där borta. Det finns toalett i det röda huset som ligger längst bort där. 2 toaletter. Det finns vatten där men det tycker inte vi har smakat något gott när vi har varit här så vi har inte fyllt det på tanken i alla fall. Och sen finns det latrintömning där borta. Och toaletterna och latrintömningen är nya sedan vi var här förra gången. Bakom husbilen då så finns det en beachvolleyballbana och sen finns det en bastu som man kan hyra där borta också. Det
lite picknickbänkar och möjlighet att lägga i båt med. Precis här. Lite mer känt är kanske Ängskär. Det ligger på andra sidan här. Vi var här rätt så mycket under pandemitiden. Då fanns det bara ett dass där borta. Priserna har gått upp från 80 och 120 med och utan ström till 180 och 200 efter att de gjorde den här ändringen. Och numera kan man betala med Swish. Det finns telefonnummer att ringa så att man säkert kan lösa det på annat sätt om man inte har Swish. Ja, vi trivs här. Det är lugnt och skönt. Lite aktivitet med fiskare och lite andra som kommer hit för att titta och så. Men annars ganska lugnt och skönt. Det finns en promenadslinga i området här som vi tänkte ta sen. Ja, efter promenaden så har vi jobbat oss upp lite aptits. Och då tänkte vi visa er en sån här rätt som vi brukar göra ibland när vi har lite rester. Och det är en omelett i Omnia-ugnen. Just nu har vi rester av wienerkorv. Och vi har en purjolök som börjar se lite trött ut. Så då blir det en omelett med purjolök och wienerkorv. Eller hur? Ja, Kocken. så blir det. Så nu ska vi skära upp korven i lämpliga bitar, riva lite ost och hacka lite purjolök. Nu ska vi se hur många ägg vi ska ha. Då har vi 4 eller 5 ägg ungefär. Brukar det räcka till en rejäl omelett. Vi tar 5. Ja, vi har bara 3 korvar så det blir säkert bra. Det är ungefär så. Och riva ost ligger på min lott. Vi blandar ihop med äggen. På en gång så ligger den där. Vi kör nästan alltid med silikonformen. Ja. Så fördelar vi så att inte korven kommer på ena sidan och röken på den andra sidan. Så. På med termometern. Ja. Och så kör vi igång. Så kollar vi att lågan sitter mitt i ugnen. Så. Och så på med locket. På högsta lågan. Ja. Hur länge då? Ja, vi ser när termometern når uppåt mitt här och då kan vi vrida ner lite. Vrida ner lite och ha på osten då kanske. Ja. Det här är ett svårt moment. Lägga på osten då. Ja. Det är viktigt att inte bränna sig. Ja, och att det hamnar i mitten. Och det kan aldrig bli för mycket ost. Men idag gick det bra. Perfekt. Så, full temperatur någon minut till och sen drar vi ner. Ja. Maten klar snart eller? Ja då, jag kommer. Så blev det.
Det är lite molnigt men det är en härlig kväll. Skön temperatur, nästan vindstilla. Här inne i hamnen så är det massor med fisk. Det nästan kokar. Bara mört sa de igår. Men ja. Kul i alla fall att se att det är en stim som håller på här. För 2 år sedan var vi här lite mera på sommaren. Och då var det knökfullt. Vi fick faktiskt ingen plats. Men vi har även provat att vara här när det är mycket folk också. Det funkar ju, men det beror lite på vilken plats man får här uppe på ställplatsen. Nu ser det ut att vi bara blir 2 bilar i natt. Och det har inte varit så mycket aktivitet med badgäster och sånt heller, så riktigt skönt är det. Nu tar vi kvällen och imorgon åker vi till vårt postnummerområde. Här finns det vatten, men som sagt vi har tagit vatten här en gång och tyckte att det smakade väldigt mycket järn. Det smakade inget gott. Jag såg nu som jag inte har sett förr att det finns en vattenpump där borta. Jag vet inte om vattnet kan vara bättre där. Jag har inte haft möjlighet att fråga om det heller. Och det ena gröna locket här bakom är latrintömning i marken. Och där kan man säkert tömma gråvatten också om man bär dit det med en hick. Men med tanke på hur crowded det har varit här ibland så tycker jag faktiskt 12 är ett bra antal. Det blir hyfsat plats mellan bilarna och inte så trångt när man ska till de platserna längst in då. Ja, nu har vi vaknat upp till andra lugna morgonen här i Kallarö. Våran favoritplats på hemmaplan. Vi har jobbat och kopplat av, landat lite grann. Nu är vi uppe med tuppen för Per har en tid på vårdcentralen. Så vi ska åka dit och skynda oss tillbaka. Hoppas att vi får samma plats igen eller att åtminstone inte har ramlat in så mycket folk innan vi kommer tillbaka. Så kan vi ta en skön frukost i solen med de här vyerna. För jag tror solen kommer att komma igenom snart. Det är inte många andra som verkar vara vakna än. Vi ser 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 bilar. Det är lagom. Vi förväntar väl lite mera för idag är det fredag. Då skulle det vara skönt att få platsen här borta. Ja, idag var det plötsligt städdag. Vi har tömt och plockat ut allt från garaget. Håller på här på att ställa in cyklarna igen. Ja, då börjar det bli färdigt. På den här sidan har vi elcyklarna då. Och den ena fäller vi inte ner styre på för att få lite mer golvyta. Så här brukar vi ha klossarna när vi inte använder dem. De använder vi just nu. Vår vattenkanna som vi även brukar ha vatten i ibland. Där ligger våra kablar. Vi har påsar till dem men tyvärr verkar blixtlåsarna vara en jävla skit på alla de modellerna som vi har hittat så att de ligger inte ens där. Cykelkorgen med hjälmar. En kasse till lite återvinning och pant och sånt. Och här har vi även möjlighet att slänga lite återvinning och lite större grejer som behöver stuvas undan för stunden då. Sen har vi en kasse hänga där med kassar i som vi använder när vi handlar och när vi ska tvätta kläder och bära kläder och sånt där. Lite olika varianter, tygkassar och papperskassar. Den hänger här istället för där. Lättare att komma åt, för här är det plats här bakom. Ja, bra.
Sen har vi hittat en bättre plats nu så vi får bättre ordning. Så vi hänger den där borta så vi får bättre åtkomst till den. Sen har vi 2 lådor här med, den ena är det mest skor och en stor utematta. Den andra är det lite diverse kan man säga. Lite fiskesaker och lite bärplockare och annat sånt där. En låda med myggmedelsgrejer och en som är lite verktygslåda. Bak där kanske vi kan skymta våran... Perfekt! Här börjar bli nöjd. Bak där kan ni skymta våran hopfällbara diskbalja och en sopskyffel. Ska jag gå runt andra sidan. Vi har ett litet fack under här. Där ligger det gåstavar, lite städgrejer, sopplockare och lite sånt där. En hopfällbar stege som vi använder när vi behöver komma upp på taket. Per har tvättat solcellerna idag också. Sen en låda med vår extra toakassett och grillen. Pers verktygslåda och sen brukar vi ha varsitt par skor ligga uppe på där också. Här har vi vattenslangen och kopplingar och sånt. Så när vi ska fylla vatten, lättillgängligt. Varsitt stora paraply som vi aldrig använder. Vi är alltid där det är fint väder. Här uppe har vi borrmaskinen. Lite så här viltmärkning om man skulle krocka med vilt. Blixtlysen som man behöver i Tyskland. Ja, en låda med lite tejp och lim. Handskar. Flaskor till grillen. Det är faktiskt plats över här också. Och här stuvar vi in möblerna. Så det står stadigt och bra. Och jag är nöjd. Check. Check på den. Det kan vi vara nöjda med. Ja. Ja, nu har vi fixat och städat lite efter första 2-3 månaderna. Ja, kan man säga höststädning. Det blir julstädning nästa då, om vi ska hålla den här intervallen. Ja. Ja, och sen har det blivit en kasse Återvinning. med diverse som ska till förrådet. Ja. Nu blir det fika. Nu har vi flyttat oss från Kallerö. Det blev 3 nätter där med en liten avstickare för ett besök på vårdcentralen. Natten som var nu så var vi närmare 25 bilar där och det är lite i mesta lag för våran smak. Men det går ju. 15 är mera lagom tycker vi då. Men vi åkte vidare idag för vi tänker åka på ett geocaching-event. Det är en annan hobby vi har som vi höll på med mycket mera innan husbilen. Men vi försöker hålla lite kontakten med alla vänner och bekanta från den miljön också. Så vi är utanför Gimo. Ni vet världsmetropolen Gimo. Känt för David Sundin och Knutmasso-karnevalen som brukar vara i januari varje år. Om ni inte har hört om den så har vi ett blogginlägg jag kan länka. Ja, det är typ någon mil i alla fall från Gimo, men det ligger väl en liten sjö som heter Vällen. Eventet ska inte vara just här som vi står parkerat nu, men det var en helt okej parkering här, en 500 meter från själva eventplatsen. Rolig grusväg hit i några kilometer. Det gick fint. Skulle det regna ikväll så kanske man hamnar under taket här. Och här har vi parkerat. Tänkte sitta och jobba tills det dyker upp några folk. Lite senare. Sånt kan man roa sig med på en lördagskväll. Flytta runt i sitt hem och vara social. Men nu börjar jag bli hungrig så det är dags för lite lunch. Här Mike har du ett klätterträd till. Vi har gett oss ut på en liten upptäcktsfärd promenad. Vi har ju parkerat här ganska länge innan det är dags för träff senare ikväll. Här hittade vi en skylt. Med en natur- och kulturstig som går runt i området här. 2,2 kilometer.
Ja, det får bli den här stigen. Det är inte så att det är myggfritt här bara så ni vet ifall det blir några ryckningar med kameran eller så. En och annan rot att akta sig för också. Jag har Indiana Jones här framför mig som går och... Det är halkigt också på spången. Var det inte här inne som det var något fundament av något slag? De hade ju järnväg hit. Alltså jag vet inte om ni hörde vad Per sa, men det har funnits en järnväg här en gång i tiden. De körde timmer hit och sen flottade de timret via Vällen och Kollamora och ån till Hallstavik. Aha. Ja. Och det finns några fundament betongmojänger kvar i skogen här efter det. Vart gick järnvägen då? Från Gimo. Från Gimo. Det får vi kolla upp. Det kanske inte blir det kanske inte är ett klassiskt husbilsbesöksmål egentligen, men hoppas ni tycker det är lite kul att hänga med oss på äventyr i alla fall. Och vi är ju här med husbilen så det är absolut inte omöjligt. Så, här är grillplatsen då. Välkommen till Fagervik, Upplandsstiftelsen. Det är lite varmt och klibbigt idag, men det står här att rastplatsen ligger på den gamla lastkajen i Fagerviks hamn. Vällen, som sjön heter då, var tidigare en viktig flottningsled. En ångbåt drog pråmar fullastade med timmer och ved. Och till hamnen så gick en järnväg från Gimo, precis som vi gissade då. Och med tåg så transporterades kol, timmer och ved från Fagervik bland annat till Gimo. Det här är alltså i norra ändan av Vällen då. Där är stigen som vi kom ut. Ja, som ni vet så är vi hemma vid nu och då är det praktiskt att bo nära saker man ska göra ibland. Så nu har vi spenderat en natt på ställplatsen vid Bilstagärdet, som det heter här i Östhammar. Det är en parkering där, vi har visat den i en tidigare film också, men det är en stor parkering här. Kommunen har sina hemtjänstbilar, tror jag det är mest, som står där borta. Och det är 2 platser här enligt Visit Roslagen, som har en beskrivning på sin hemsida som kommunen hänvisar till. Det är den i hörnan där. Där har det funnits en skylt tidigare, men den är borta nu. Och den andra platsen är här i hörnan. Det finns en gångväg, genväg där, så att vi ställde oss istället här. Det står 2 andra husbilar här också, men de verkar stå uppställda, så att det är folk i närheten som har dem stå här. Jag vet inte hur bra det kom fram i den där förra filmen som jag gjorde från ställplatsen här i Östhammar. Jag kan länka den i videobeskrivningen. Så jag vill inte säga jätteimponerad över situationen faktiskt. Om du ser här så är det är vanliga bilparkeringar. Vi behöver backa ut över massa gräs. Vi kommer inte åt vårt garage, cyklar och sådär, utan att bli blöta. Och vi ryms ju inte egentligen inom hela rutan heller. Den här platsen har en stolpe mitt bak sig, så man kan inte ens backa bakåt. Det är knappt plats till en plåtis där på grund av gångvägen som går in bakom häcken där då. Men det finns ju gott om yta, så att det är inte så stora grepp som ska till för att kunna göra det bra för oss husbilsägare, tycker vi då. Men som sagt, så ibland så är det praktiskt att stå nära saker man ska göra, och det har varit lugnt och skönt här i natt. Och det är gratis.
Så vi ska inte klaga så mycket. Ja, det var lite muskedunder i natt. Ja, det var åska och dunder, det var det. Men annars var det lugnt och skönt. Annars var det lugnt. Ja. Ja. Så nu åker vi vidare på andra missions. Det blir säkert flera nätter här i tiden framöver när vi behöver ha nära till saker här i Östhammar. Men jag tror vi måste skicka in någonting om situationen här. Vi har ju gått och skakat på huvudet av det här på våra promenader i flera år redan. Så att, det kanske är dags nu när vi behöver nyttja det själv. Ja, efter en liten utflykt och en natt på annan ort så är vi tillbaka i Kallerud igen. Alldeles ensamma. Vi har precis upptäckt nackdelen med att åka hit. Det är grusväg och det var blött igår. Ja, den behöver en tvätt i alla fall. Men nu åker vi härifrån för den här gången och blir nog borta minst en vecka innan vi återvänder igen. Vi drar in till Uppsala, tar in på Fyrishovs camping och laddar för Perstar-operation om 2 dagar. Äntligen ska det bli av. Sen åker vi till Enköping. Sen när det är klart så åker vi till Enköping. Så blir det en besök på Enköpings lasarett också om några dagar. En liten undersökning som ska göras där. Sen får vi se vad vi gör för någonting efter det. Men nästa vecka igen, om en dryg vecka, så behöver vi vara tillbaka i Östhammarstrakterna. Så då får vi se om vi åker hit och hänger eller om vi tar en av ställplatserna in i Östhammar och testar dem på riktigt. Vi är inte så imponerade av vad vi ser när vi har varit ute på promenader och så, som sagt. Annars då så måste vi tyvärr, eller vad man ska säga, inse att våra bodelsbatterier håller på att ta kvällen. Stod och duschade för ett par dagar sedan, då plötsligt så slog 12 volten ut och var de nere på lite för lågt nivå. Det hade i och för sig varit lite molnigt och lite sådär, och vi hade stått still ett par dagar, så vi tänkte att okej, det kanske inte var så onormalt, men det känns som det har blivit sämre sedan dess. Som tur är så har vi haft gott om laddning på våran powerbank, så vi har kunnat koppla upp hela husbilen på den och ladda på batterierna och fått duschat och gjort det vi behöver göra. Så det har löst sig. Men nu som vi ska ut och köra lite längre så får vi väl se om vi hittar en Biltema eller någon annan butik som har nya batterier åt oss. Vi kommer bara byta till nya likadana som vi har, eller liknande. Så då får vi tacka för oss här från Östhammarstrakterna och sen drar vi lite västerut i länet och börjar nästa film där. Så om ni har gillat att hänga med på lite vardagsliv och sett de här platserna vi har varit på, så får ni gärna lämna en tummen upp. Vi blir jätteglada om ni prenumererar. Kom ihåg att det är gratis. Free of charge. Och har ni varit här eller blir sugna att åka hit eller har några frågor till våra kommande uppföljningsfilmer från Norgeresan, så får ni gärna skriva en kommentar. Det har varit kul också att träffa ett par följare när vi varit här i Kallerud nu, så vi får se när vi syns igen. Kanske det blir här eller kanske på någon annan ort.